Välkomna till föreningen Människa Plus. Vi på Människa Plus talar ofta om teknik, vi talar om exponentiell teknik, vi talar om Moores lag, vi talar som forskaren Ray Kurzweil om singulariteter, hur datorer ska kunna köra hela världar. Vi diskuterar väldigt, väldigt avancerad teknik. Men mycket av den här tekniken kräver ju en infrastruktur och inte minst enorma mängder energi. Det gäller att förbereda för framtiden. Och energi är ju en stor fråga idag för de flesta. Hur ska man kunna få mer energi till produktion och till att kunna driva ett mycket större, mycket starkare internet? Så varför inte gå tillbaka till tanken vid fusion? Och därför så har vi bjudit in Jan Schäffer, som är professor i plasmafysik vid KTH, för att kunna få reda på var befinner sig fusionskraften idag, vilka möjligheter finns och var går gränserna? Ja, fusion är solens energikälla. Och på jorden så finns det möjlighet att vi kan alltså få en uthållig miljövänlig energikälla, men det här är en stor teknisk utmaning. Vi bygger en stor maskin idag i Sydfrankrike, det är den första reaktorn som ska producera mer energi än den förbrukar. Men hur går vi från den här experimentmaskinen till kommersiella kraftverk? Och är fusion säker? Det här är ju frågor som många ställer idag. Jag som representerar fusionsforskningen i Sverige har mött mycket frågor, har träffat många grupper. Det ska bli väldigt intressant att träffa er och höra vad ni har för frågor. Jag förstår att här finns mycket progressivt tänkande. Och det ska bli roligt att få utbyta insikter och åsikter med er. Jag är alltså professor på KTH i fusionsplasmafysik. Jag är teoretiker. Så när det blir allt för experimentellt så kan jag en del, men inte lika mycket som jag kan. Teoretiska saker. Jag är alltså informationsansvarig för svenska enheten. Det finns en sån här person i varje land i EU i samarbetet. Jag har lagt en del informationsmaterial på bordet där borta som ni gärna får ta. Det är CD, DVD, broschyrer och sånt som vi gör centralt. Som vi har medel till att göra centralt. För att det är viktigt för oss att vi får EU-medborgarna att inse vad vi egentligen håller på med. För vi lägger mycket pengar på fusionsforskningen inom EU. Så mina hållpunkter här blir då, vad är fusionsenergi? Jag kan tänka mig att ni vill ha en liten recap, kanske. Behövs fusion? Det finns ju förnybart. Eftersom jag kommer besvara den frågan med ja, så kan vi gå till nästa fråga. Hur vi ska utveckla fusionsenergin och lite genom kostnaderna, för det är här allting kommer att fokuseras till slut. Finns det billiga energikällor så tar vi dem istället, om de är bra. Bara lite för att slå en, jag är lite klar för KTH, så är det så att den här maskinen står några meter från min arbetsplats och det är Skandinaviens enda fusionsexperiment och det finns på KTH. Vi har ställt vår kortaste tekniker att vi ska se hur stor den är. Men ni som har varit där vet ju att det är en fin apparat. Ja, vad är då fusionsenergi? Solen har ju lyst så länge vi vet. Och vi har undrat också hur det gick till. För länge sedan så trodde man att det var bara en stor ball of fire. Men börjar man räkna på det så inser man att den skulle brinna i 2000 år ungefär. För det var en vanlig eld. Men sen så kom ju teorier på 1800-talet om att det var kometer som slog ner här och som allt för energi. Det fanns fina teorier om gravitation då, som skapar värme och som skapar strålning. Men inte förrän på 20-30-talet så började man slå ihop tankarna till fusion. Att det är några kärnreaktioner som äger rum. Och de reaktionerna vill vi gärna kopiera på jorden. Det här är en maskin som finns i England då, som också försöker åstadkomma en het gas eller plasma. Uppenbarligen så behöver vi göra det. Jag ska strax gå in på varför. Solen är 15 miljoner grader i centrum och vi kommer, visar sig, behöva ungefär 10 gånger mer. 150 miljoner grader.
Vi kommer prata en del om plasma. Jag är ju forskare inom plasmafysik. Så vad är det? Känner ni till begreppet? Aha. Jo, det är materiens fjärde tillstånd kan man säga. Man går från fast. Värmer vi på isen så smälter den. Och så värmer vi ytterligare så blir det ånga. Och värmer vi ytterligare kanske 100 000 grader eller så. Så blir det till slut ett plasma. Och det som har hänt då är att de här elektronerna. De rör sig så fort. Så att de ger sig iväg från kärnan. Och då har vi en soppa med kärnor och elektroner. Som vi kallar för plasma. Plasma finns faktiskt. Lite här och där. Vanliga blixtbeladdningar kan man säga är en slags plasma. De är ju inte så varma men de är ju delvis ioniserade. Alltså elektronerna har till stora delar lämnat atomerna och vi har en ioniserad tillstånd. Vill man bli lite mer spejsad då så kan man ju titta ut lite grann i vår, den här är nebulosa i vår vintergata. Som också är i stort sett plasma. Så 99% av all synlig materia i universum är plasma. Och det här är ju, som ni vet, stjärnornas barnkammare. Det här stjärnorna bildas. Nebulosorna i gasmål. Plasma finns också överallt. I den här lokalen så finns det massvis med prylar som inte skulle kunna finnas. Om de inte hade bearbetats med plasmaprocesser. Det innebär till exempel att man kan etsa på ytor. Man kan lägga på tunna filmer och man kan göra halvledare. Och man kan alltså bygga sådana här prylar. Vi ska inte gå in så mycket på det. Men plasma är någonting som ni har redan i ert vanliga liv. Så att säga. Ja, tillbaka till solen då. Vi pratar ju nu om vad är fusion. I solen så används vanligt väte så att säga. Solen använder vanligt väte, protoner. Under värmen, under de här höga hastigheterna som finns där. Så kan de komma så nära varandra, trots att de är lika laddade. Så kommer de så nära varandra så att starka kraften tar över och så är det swap. Och så bildas en tillfällig deuteriumkärna. Och sen så finns det en ganska komplicerad process som leder till nya vätekärnor och helium. Den här processen är så, den vill inte vi använda på jorden därför att den är alldeles för oekonomisk för oss. Den kräver för höga temperaturer och för höga tätheter. Det här plasman skulle bli väldigt svårt att stänga in. Solen använder sig av gravitation och får det hela att gå ihop. Och dessutom är solen så stor så den behöver bara lite reaktioner per sekund. Men det är faktiskt så att 4 miljoner ton av solen försvinner varje sekund och blir strålningsenergi. Och då tänker ni, om man räknar på det där, när dör solen då? Då visar sig att det tar ungefär 15 miljarder år. För solen att göra sig av med 4 miljarder ton per sekund. Den här bilden har jag börjat lägga upp på sistone för jag tycker den är rolig. För att egentligen så är all energi på jorden, om ni tänker efter, den är fusionsenergi från början. All energi vi använder är fusionsenergi. Det är universums grundläggande energikälla kan man säga. Förnybar är ju naturligtvis solenergi, fusionsenergi. Det vill säga sol, vind och vatten. Fossil energi, ja det är lagrat solenergi. Lagrat fusionsenergi. Kol, olja, gas. Och kärnkraften, kan ni, hur kom den hit? Mm. Jo, för att ni vet de här tunga ämnena som vi har i kroppen. De kan bara bildas i exploderande fusionsreaktorer. I supernovor. Så vi har ju inte funnits till utan exploderande fusionsreaktorer. Vi är stopp. Ja, på jorden ska vi använda de här reaktorerna. Här har vi en tungt väte med en proton där och en neutron. Och så har vi supertungt väte med en proton där och 2 neutroner. Och slår vi ihop dem så har det bildats en heliumkärna och en neutron. Och man kan dessutom se att hade vi vägt de här kärnorna innan hade vi fått det till 5,03 atomära enheter och så väger vi dem nu så blir det bara 5,01. Så en del av massan försvinner i den här reaktionen. Och enligt Einsteins E lika med MC kvadrat så blir det ren energi. Och det blir faktiskt rörelseenergi i den här neutronen. Den får iväg med 80% av all energi som bildas i den här processen. Och får rätt in i tanken då, i väggen på reaktorn. Där den bromsas upp. Och då blir väggen varm. Och så kan vi använda värme för att koka vatten och driva generatorer.
Så här ser processen ut och en annan bild. Och det här är en väldigt koncentrerad process. Va? Det är 1 miljon gånger koncentrerad än motsvarande processer i manuella vanliga materia, kemiska processer. Nu kommer vi till något som är otroligt viktigt. Om ni ska komma ihåg någonting från det här för idag, så gärna det här. Trippelprodukter. 1957 så satte sig en engelsk ingenjör som heter Lawson ner och räknade på vad är det egentligen som krävs för fusion. Vi vet att det ska vara varmt och så vidare. Vi vet att vi behöver mycket partiklar. Vad behöver vi för att det ska bli break-even i alla fall? Så att vi får ut lika mycket energi ur maskinen som vi stoppar in. Då kommer man fram till så kallade Lawson-kriteriet. Som säger att den här produkten ska vara större än det här talet. Hade vi lyckats med det här redan, då hade vi haft fusion. Inte bara runt hörnet, utan kanske till och med bägge taget. Men det här har visat sig vara så otroligt svårt att åstadkomma. Och vad säger det här villkoret? Jo, att tätheten ska vara stor, för det här är ett större ämntecken. Va? Tätheten ska vara stor. Och det är inte så konstigt. Ju mer partiklar vi stänger in i det här plasmat som vi har, desto mer reaktion. Och desto mer energi. Inget konstigt. Temperaturen ska vara hög. Ja, ju högre temperatur desto lättare är för partiklarna att övervinna den här potentialen och krocka. Så det blir fusionsreaktion. Det är inte så konstigt heller. Men vad är det här tredje grejen för någonting? Jo, det är energiinslutningstiden. Och den är egentligen bara ett mått på, om vi nu värmer upp det här plasmat, matar in en massa energi, då får inte den läcka ut innan den har verkat. Va? Det måste ju vara så att vi får ett nettoutbyte av den energin. Och därför så måste den här energin vi matar in stanna tillräckligt länge så att vi får ekonomi på det hela. Så att i runda slängar så ska det här vara 10^21. Den här ska vara 150 miljoner grader och den där ska vara 10 sekunder ungefär. Så då är det solen har egentligen ett häkt en låg temperatur, eller kan man tänka så, eller är det här bara... Bra fråga. Solen går inte ihop. Solen klarar inte det här. Så solen är en förlustmaskin. Okay. Då kan ni undra, om vi har det här heta plasmat och partiklarna rör sig med alltså tiotusentals, hundratusentals kilometer i sekund, hur ska det gå ihop? Ja, de får ju in i väggen om vi inte gör någonting. Använder man däremot starka magnetfält, och det här var någonting som man kom på 30-40-talet, ja. Så visar sig att laddade partiklar har en tendens att följa de här fältlinjerna. Och jonerna går åt ett håll och elektronerna går åt ett annat. Kan man visa dem. Och det visar sig att den här radien som de snurrar med, den blir mindre ju starkare magnetfältet är. Så ett riktigt starkt magnetfält så skulle man i princip kunna få dem att bara följa de här sträckorna. Om magnetfältet inte någon gång slår in i vägen. Och det har visat att det här är lite knepigt. Va? För att om man böjer den här till en ring som vi kunde göra använda en liten stund. Då kommer de gå 100 000 varv i sekunden. ungefär. Och att inte någon gång under det här, de här 100 000 varven på en sekund hitta en fältlinje som leder ut. Det ställer stora krav på oss som designar fältlinjerna. Och principen är den här. Då, va? Istället för att ha en rakt plasma där man förlorar partiklar i andarna så böjer vi ihop det till en ring. Då kan partiklarna naturligtvis sticka ut åt det här hållet och det gör de ju också, de driver iväg gärna. Men då har vi åtminstone designat magnetfältet så att det är optimalt. Så att när de driver ut på den här borta så kanske de här borta driver in igen och så vidare. Det här är kanske mycket avancerad teori för att få det där gå ihop. De här spolarna ger ett magnetfält i den riktningen och de där spolarna ger ett magnetfält i den här som stöttar upp själva plasmat. Sen har man ytterligare spolar som inte riktigt ser här. Det här är, kan man säga, en bild på en tokamak. Det rosa är plasmat då förstås. I tokamak så drar man också en väldigt, väldigt stark ström. Kanske 5 miljoner ampere. Runt så här. Och den drivs med en tiondels volt. För att plasmat har så lågt motstånd. Och den strömmen alltså används då för att värma upp plasmat. Kommer till det. Jag tror jag hoppar när det visar bara på att banorna kan vara lite mer komplicerade än man först tror.
Ni kanske undrar, hur ska man få de här 150 miljoner graderna? Jag har ju sagt att man kan dra ström runt. Men varför blir det varmt då? Jo, men ni har kanske en brödrost hemma i köket då. Så ni vet ju att när ni drar en ström genom en tråd, speciellt om den är tunn och trång så är det mycket motstånd, då blir det varmt. För elektronerna, astra friktion. Det är samma sak här. Tyvärr så räcker inte det mer än till 40-50 miljoner grader. Plasmat har egenheten att leda värme bättre, ju varmare det. Så då får man blåsa på med neutralstrålar. Man har kanoner med neutrala partiklar som man skjuter in i plasman. Och de struntar ju i magnetfältet. Men när de kolliderar med någon partikel i plasmat så blir de laddade. Och då börjar de följa fältlinjerna, så går de runt. Eftersom de rör sig väldigt mycket fortare här så kommer de att värma plasman. Sen kan vi gå tillbaka till köket igen, för vi har en tredje uppvärmningsmekanism som är som mikrovågsugnen. Så att här sätter vi på antenner precis utav plasmat som skakar om plasmat. Precis som hemma i mikrovågsugnen, men där använder man förstås frekvensen på vattenvågor. Här är det mer på plasmapartiklarna roterar runt fältlinjerna. Då kan ni stryka en fråga. Jag ska säga några korta ord om kall fusion. Jag hörde att min blogg hade lagts ut någonstans. Den har fått många bra kommentarer. Alltså, inte bara från mig. Bara kort, ni kan hitta Jans blogg på Facebook-eventet. För där kan ni hitta länken till bloggen som finns på Forskning och Framsteg. Mm. Det finns många bra kommentarer. Det började ju 89 var det väl med Hans Fleischmann som struntade i att publicera sina resultat utan helt enkelt gav en presskonferens mitt under påsken. Min professor hade själv gått hem och dragit ur jacket och han skulle forska lite sen när han kom ut efter påsken och skulle kommentera allt som hade hänt och hade stora problem. Det där gick ju inte så bra. Det byggdes för vissa hundratals experiment runt om i världen. För det här är ju lite astrologi. Liksom. Det är ju verkligen en genväg till fusion. Skulle det lyckas så är det ju fantastiskt. Men äpplen faller inte uppåt. Och med det menar jag då att alltså basala fusionsproblem det är att för att den här partikeln ska kunna träffa den så måste den åka rutschkana upp för den här enormt höga potentialen va? Som det blir genom att de är olikladdade. Likladdade. När den har väl kommit ända upp hit, och då krävs det höga energier, va? Höga hastigheter. Då tar den här starka kraften, en av naturens fyra krafter, över och suger in den. Men det finns inget sätt, det finns absolut inget sätt att kringgå det här. Det finns kvantmekanisk tunnning, självklart. Det är väl det som solen gör också. Ja, exakt. Men de verkar ändå på ganska höga energinivåer så att den är försvinnande liten i till exempel rumstemperatur och så vidare. Det finns, för er som är riktigt nyfikna, en väldigt intressant omväg som skulle möjligen ha kunnat rädda den här kalla eller ljumma fusionsidén. Och det är med ionkatalyserad fusion. Man tänker att man byter ut elektronen i en molekyl där man har alltså tungt och supertungt väte så byter man ut elektronen mot en myon som är 270 gånger tyngre. Då krymper avståndet ner mellan de här och man kan få en tunnlingseffekt här emellan när den här myonen då bildar molekyler. Dessvärre så kostar myoner pengar och alstra och myonen hinner bara katalysera 100 sådana reaktioner under sin livstid som är ungefär 2 mikrosekunder. Så att det fattas en faktor 10 för att det här ska gå med break-even. Men det var ju en fantastiskt intressant idé som har testats både experimentellt och beräknats teoretiskt. Men man har strukit det här som en fusionsidé. Och kall fusion fungerar inte. Så enkelt. Om ni följer med. Ja, behöver vi fusion? Ni har sett många sådana här diagram. Men de är lika förskräckande varje gång man ser dem. Det här är alltså då koldioxidhalten i atmosfären. Vi går tillbaka 400 000 år tiden. Kurvan ser ju ganska lugn ut. Minst jämfört med vad som händer nu. För att
1950 så gick nivån för första gången över den här linjen, vilket den inte gjort på 650 000 år. Och 9 maj förra året så nåddes 400 ppm koldioxid. Det är en otrolig utveckling. Och samtidigt så har vi en utveckling i medeltemperaturen på jorden som håller på att eskalera också. Men det där har ni sett mycket och ni förstår enorma hotet som vi ser framför oss. Uthålliga energikällor har ju varit på tapeterna och är ju väldigt mycket i frammarsch nu. Vindkraften utvecklas väl mest av alla industrier överhuvudtaget just nu, tror jag. Om man ser till exponenter. Vi har solenergi, vi har vatten, vi har våg, vi har geotermisk energi. Men gemensamt för de här energiformerna är till låg energitäthet. Och de varierar i tiden. De behöver lagringssystem. De är inte baskällor för energi. Och gör man en beräkning till exempel på Europa som är ett krisområde, därför att vi har ganska hög befolkningstäthet, vi har högt energibehov och vi har mycket infrastruktur. Inte idealiskt för utbyggnad av förnybart, mer än till, visar det sig, någonstans kring 50%. Det fattas alltså 50% uthållig energi, även om vi bygger ut förnybar energi maximalt i Europa. Säger till exempel den här studien. Och det är naturligtvis så att vi måste göra någonting för att täcka upp den delen av uthållig energi. Fusionsenergi är uthållig energi eftersom bränslet är tillgängligt på land och i haven för miljontals år. Och jämför vi till exempel med kärnkraften då, eller fissionskraften, så har vi ingen risk för härdsmälta av radioaktivt avfall, inte långlivat, man transporterar inget avfall och naturligtvis inga utsläpp av växthusgaser. What I've heard is that in the fusion reactors the metal parts they get a lot of bombardment from neutrons and they become radioactive, so there is some form of radioactive waste. Absolut, jag kommer till det. Och det är ingenting som vi ska sticka under stol med. Det bildas en hel del radioaktivt avfall i första generationens fusionsreaktorer, därför att man använder deuterium, tritiumreaktionen. Och det är precis som du säger. Utvecklingen då? Lyman Spitzer, som ni ser här, fick idén till den här maskinen i, han gillas, han påpekar det, i en skidlift i Alpen i Colorado. Just det. Den här är nämligen åttformad, den här. Då kanske du såg. Ja. Och det var just den grejen som han kom på i skidliften. För han insåg att partiklarna, har man ett magnetfält i den här riktningen, i ringsriktningen, då kommer partiklarna driva iväg ut. Hur ska man stoppa det? Jo, man böjer den till en åtta. Sen har man hittat på andra lösningar, men just genom att införa en plasmaströmmen så kan man få bort det. Ja, men redan före 51... Det triggades förresten av att argentinarna påstod att de hade löst hela fusionsproblemet. Och då amerikanerna satte Lyman Spitzer på att göra sammaledes. Men redan engelsmännen på 40-talet, och nu det här var klassificerat, forskningen var hemlig. De hade en hel del experiment. Här kan ni se en elektrod där och där. Och det här är ett evakuerat glasrör, så har man en urladdning. Snyggt och fint så här. Men bara några mikrosekund senare så ser ni att den börjar kinka så här och slår i vägen. Ytterligare en mikrosekund senare så är den helt död. Det här med instabiliteter, det var någonting man såg väldigt tidigt. Och instabiliteter har varit vårt värsta problem ända sedan dess. De kan ta många olika former. Vi vill kanske ha plasma som en snygg, fin cylinder så här. Men det kan till exempel korva sig. Snörpa av sig som ett gäng prinskorvar. Det kan kinka sig som ni såg i den där bilden. Och gör det så slår det snabbt i väggen och då bara dör plasman och det kyls av. Och man försökte med många olika magnetflaskor att få ordning på det här. Det här är faktiskt en förfader till det experiment som vi har i Stockholm. Det här är Zeta i Harven i England. Och den här bilden är väl tagen runt 1960 skulle jag gissa. Jag tycker den är rolig därför att så här ser inte vi ut nu för tiden, vi plasmafysiker. Vi är glada för att vi har många kvinnor med oss. Vi är inte så välklädda.
Vi röker inte gärna pipa, det är flera som röker pipa. Men det här var ett väldigt duktigt team. Och de fick väldigt bra resultat med den här maskinen redan på 60-talet. De fick så bra resultat att de faktiskt gick ut i media, även de, och förklarade att nu har vi löst fusionsproblem. Det bara sprutar neutroner ur den här maskinen. Men kruxet var att det de hade upptäckt var en större instabilitet. De skapade ganska stora elektriska fält som accelererade neutronerna till protonerna till att bilda neutroner. Eller så, inte protoner utan deuterium. De körde med deuterium, de accelererade deuteriumkärnorna och så fick de neutroner. Så de var tvungna att dra tillbaks sina anspråk. Nu kommer vi till de som gjorde det. Hade den stora framgången. I Sovjetunionen så slutet av 50-talet och början på 60-talet så höll man på med något som heter tokamaken. Det betyder toroidal kammare med axiellt magnetfält. Det här är en av deras första experiment, T3. Ni ser den ringformade experimentet här borta med en massa kringutrustning och magneter och sånt där. Det var inte mycket mer än en meter i radius så här ut. Så det var drygt 2 meter tvärs över. Plasmat tvärsnittet var det sånt där. 150 000 ampere ledde de runt ett magnetfält som var 4 tesla ungefär. De fick väldigt höga temperaturer. Mer än stellaratorerna, mer än pincharna, mer än alla andra maskiner i världen. Det var så otänkbart så att forskarna i väst trodde inte riktigt på horisont. Så ett team skickades till Moskva, till Kurchatov-institutet utanför Moskva. Med en nyuppfunnen diagnostik som använde laser som kunde mäta elektrontemperaturen. Genom att man sköt in laser så tittade man på det studsade ljuset och deras frekvensskift. Och teamet jobbar i månad efter ett halvår tror jag. Sen hade de lyckats bygga upp diagnostiken så att den funkar. Och mätte. Och det visade sig att ryssarna hade fel. Det var varmare än vad de var. Så efter de här mätningarna så började hela västvärlden att bygga tokamaker. Och här är då världens största tokamak. Jag var faktiskt själv med när man började gräva i marken här 1979. Det här är några år senare. Här har ni en person. Det här stora orangea är en del av den transformator som drar den här stora strömmen runt i plasmat. Maskinen är ett europeiskt samarbete i Callum i England utanför Oxford. Det ligger väldigt naturskönt så här i landskapet. Här har varit ganska mycket. Här har ni en kontorsbyggnader, här har ni datainsamling. Här bygger man maskinen, en monteringshall. Här finns världens tyngsta dörr faktiskt. Som skiljer den hallen från själva maskinen. Det är inte världens högsta för den finns i Florida kanske. Cape Canaveral. Nästa. Så här ser den ut på insidan. Den byggdes för 150 kubikmeter plasma. Nu har man lagt in så mycket grejer så nu är det bara 90-100 kubikmeter plasma. Här kan ni till exempel se de här radioantennerna som man använder för mikrovågsupptagning. Och här lite skyddande plåtar och så vidare. Nu ska vi se om ni är minnesgoda då. För att nu kommer ett diagram över den här trippelprodukten som jag pratade om förut. Och det här är vårt framstegsdiagram. Det är det här vi visar för politiker och andra. Och på den här axeln så har vi trippelprodukten. Det är logaritmisk skala så allting är hoptryckt. Och på den här axeln har vi helt enkelt bara temperaturen. Och så logaritmiskt. Så här har vi 10 miljoner grader, här har vi 100 miljoner grader. Och det här är en massa experimentpunkter. Förutom JET så byggdes ju andra tokamaker. Det byggdes Textor, Aztec, D3D i USA, TFDR i Princeton och JT60 i Japan i Tokyo. Och vi vill ju upp i det här hörnet, va? För här är hög trippelprodukt och hög temperatur. Och vi ser att JET har gjort bra ifrån sig. Men det som är mest intressant, och för er kanske, det är att man kan gradera den här skalan i år. Så går vi ner till 1970-talet så är vi här då. Och nu är vi här uppe då. Så på 30 år så har vi lyckats öka trippelprodukten med en faktor 1000. Och vi har nu bara en faktor 5 kvar.
till att vara här inne i reaktorområdet. Så det här diagrammet visar att vi vet att vi kommer att nå fram. Utvecklingen, det finns ingenting som egentligen har bromsat utvecklingen principiellt. Det är bara det att det är fysikaliska och teknologiska svårigheter som dyker upp. Men ingenting i princip. Ja, i JET så har vi gjort en hel del experiment i förberedelse för nästa maskin. Nu ska jag strax prata om nästa maskin. Men det här är en modifiering av JET som vi har gjort nu. Vi har lagt in beryllium på alla ytor nära plasmat, utom här nere. Där har vi lagt in en hel del wolfram. Och det beror lite grann på att man försöker skala av partiklar och sånt som försöker smita ut och få dem att landa här nere på den här avledaren eller diverten som kallar det. Och då måste vi göra den av wolfram för den ska tåla en 10-15 megawatt per kvadratmeter i värmeflöde. Ja, och tanken är då att när vi nu har byggt färdigt ITER så ska vi använda alla de här erfarenheterna vi har från JET. ITER, här ser ni storleken då, är dubbelt så stor som JET åt alla håll. Så den har en 8 gånger större volym då. Och varför bygger man 8 gånger större? Eller varför bygger man så pass mycket större? Jo, därför att den här energiinneslutningstiden, den skalar som den här radien i kvadrat. Och det gör att här får vi automatiskt fyra gånger bättre energiinneslutning. Så vi kommer att kunna producera 500 megawatt fusionsenergi i den här maskinen. Men det som kanske är roligt, det är att det här är ett samarbete mellan EU, Kina, Japan, Ryssland, Sydkorea, Indien och USA. Mer än halva jordens befolkning är med i ett energiexperiment. Det är världens största energiexperiment och ett av de största experimenten någonsin. Space Lab, Apollo-projektet. Sen är det typ det här. Alltså det är bara ett kort klipp för att visa energetic beams of neutral atoms will heat and control the plasma or the fuel in the reaction process. The plasma is an ionized gas made up of the hydrogen isotopes deuterium and tritium that will eventually reach 150 million degrees. After the plasma has reached a sufficient density, it is further heated by injecting extremely high-velocity neutral deuterium atoms. These charged particles are confined by the magnetic field, and their density continues to build over time. As the beam particles collide with the lower energy plasma particles, they transfer energy to the plasma, thereby heating it and driving current. Ni får en ungefärlig bild också över teknologin inblandad i ITER. Det var väl egentligen bara där, eller hur? Så egentligen, desto större reaktor, desto bättre you love scales? Eller? Så är det. Precis så är det. Ja, precis. Därför blåvalar inte fryser med mässiga romanser. Ja. Vi kan komma tillbaka till den frågeställningen. ITER är ett väldigt komplext projekt. Jämför man med en Airbus som kanske har 1 miljon komponenter så räknar vi med 10 miljoner komponenter för att få ihop ITER-maskinen. Och någonting som gör det ännu mer komplicerat det är att vi vill ha deliveries in kind. Det här är ett politiskt beslut. Det är inte så att om Tyskland är bäst på superledande magneter så ska de göra superledande magneterna. Utan vill Indien och Korea och USA lära sig tekniken så ska de också få bidra med superledarmagneter. Precis likadana också. Det gör till exempel att just magneterna kommer från 6 partners. Och i Barcelona sitter Fusion for Energy som ska koordinera det här. Ja. Får USA lära sig att de ska använda metersystemet? Ja.
Det har vi inte. Det har hänt grejer, i alla fall på jorden den här gången. Ja, och just det här med deliveries in kind ställer ju till det, och det försenar ju hela projektet också. Även IT ligger naturskönt, det ligger i närmare Sevilla i Frankrike. Här kan ni se själva kontorsdelen och konstruktionsdelen. Jag var där nere i våras och tog enkla bilder. Här kan ni se de pelar som hela maskinen ska vila på. Det är alltså rejält med gummi och stål för att garantera att eventuella vibrationer då kommer att försvinna. Det här är ett väldigt jordbävningssäkert område. Man tänker på att Japan var slutkandidat tillsammans med det här området i Kadarash. Så valde vi nog rätt. Och jag tog en bild här inne. Det här är den största hall, eller den första hallen som är byggt. Det här är ena halvan av den och den fortsätter lika mycket åt det hållet. Så det är 260 meter lång hall för konstruktion av vissa av magneterna som inte kan levereras dit utan måste konstrueras på plats. Ni kan få en annan känsla för storleken här är en person då. Och det här är alltså en väggsektor som ska hålla en av de här superallierade magneterna på plats. Och återigen då det här, many hands står där. Och här kan ni just se att en sån här superallierad spole då har vi sex olika partners inblandade. Och beroende på vad det är så är det olika mängder med partners. Och allt det här måste ju stämma och allting måste komma en tid. Och det är ju inte riktigt så att det gör så. Så maskinen har ju fått stå ut med en del förseningar. Bara för att rekapitulera lite grann så att ni får verkligen grepp om hur det här funkar så har jag den här bilden. Det här rosa är då fusionsplasmat och ni ser en del av den här ringen då som maskinen kommer att vara. Utanför själva plasmat så har vi en första vägg som är täckt av beryllium till exempel. Sen kommer omedelbart det som vi kallar manteln. Den är ungefär så här tjock och det är där neutronerna ska fastna. Neutronerna som bildas i reaktionerna och som ska ge värme i manteln. Manteln, där går igenom en massa sådana här kylrör och väldigt het kylvätska går in här och genererar ånga som sedan får driva turbiner och genererar el som man matar ut på nätet. Man matar in tritium och deuterium som bränsle. Och sen gäller det också naturligtvis att mata ut helium som är en slaggprodukt i sammanhang. Så är det en typisk reaktor. Vi pratar om utvecklingen. Då kan vi titta på den här bilden. JET producerar 1997 16 megawatt. Det räcker till en liten köping under någon sekund. Men det gick inte med plus utan det här var det som kom ut. Det vi matade in ska vi prata tyst om. ITER som ju kommer att gå igång strax efter 2020 kommer generera mellan 500 och 700 fusionseffekter. I en mellan 5 minuter och en halvtimme. Och där får man alltså ut 10 gånger mer energi än man matar in. För man värmer med ungefär 50 megawatt. Och sen då undrar Vattenfall och E.ON och de andra energibolagen. När har vi prototypen? När har vi den här maskinen som vi kan beställa några stycken utav? Och det är den vi kallar demo. Demo kommer bygga väldigt mycket på ITER och ungefär samma storlek. Och det är demo som ska just vara den här första maskinen som kan massproduceras. Den ska stå klar för drift någonstans 35-40. Bygga på ITER som sagt. Generera ett par gigawatt funktionseffekt. Och kunna köras stationärt med 30 gånger mer effekt mer ut än in den. Man kan se just titta på en tidsaxel också. Vi är ungefär här nu då. 2040. Som det är nu då så kör vi JET och vi gör en hel del teori, vi har en hel del numeriska beräkningar så tokamakerna finns, ITER finns ju i datorerna redan. Vi bygger ITER, vi drar igång ITER här. Parallellt så bygger vi en materialtestanläggning i Japan faktiskt då, som heter IFMIF.
Och där kommer vi testa en massa olika material som vi sen ska använda i demo. Så lägger vi ihop de här resultaten. Bygger demo, förmodligen i Japan. Och sen ska den stå puttra 2035, är det tänkt. Kommissionen tyckte vi var lite luddiga i våra planer. Och det tycker inte jag vi var. Vi hade en ganska tydlig roadmap. Men de ville att vi skulle göra om den och skriva ut den i punkter. Så det gjorde vi förra året. Så förra året designade vi vad vi kallar Fusion Roadmap i 8 punkter. Och i årtal. Så det säger precis vad vi ska göra varje år om vi får pengar. Vilket ju inte är helt klart då. IT kostar 16 miljarder euro att bygga. Jämförelse vad siffran går på att bygga ett kärnkraftverk kostar. Det finska kärnkraftverket som byggs nu kostar ungefär hälften. Det jämfört med Space Station så är det en sjättedel av den kostnaden. Ja, någonstans där. Och här längst ner så ser ni något intressant. Ni ser ju demo här, ni ser säkerhet och material och annat här. Låg kostnad. Men här nere så ställer datorn. Och vi kommer strax till det. Det finns alltså alternativ till token. Nu, det kan man missuppfatta det här, men när ni gör sådana här, så, men ofta när ni gör sådana här EU-projekt eller rätt och sagt landsöverskridande projekt så behöver ni en motfinansiering. Hur kommer, jag antar att det här också kräver någon typ av motfinansiering. Alltså av de här 16 miljarder redarna. Så att det inte bara är enbart alltså bidragspengar utan att det kommer även vara finansierat av andra. Ja, industrin är ju på väg in hela tiden då. Ja. Och det är det som är Fusion for Energy är till för, att lägga kontrakt till industrin och se att de är med. Och industrin i Sverige ligger ju långt efter i det här läget. Men i många länder har man insett att är man inne i ITER så blir man ju bland de första upp på kontrakt och demo och så vidare. Det här är bara en skiss över hur en maskin ska kunna se ut i landskapet i framtiden här i själva. Funktionsmaskinen då. Det var ju någon som nämnde då säkerhetsfrågor. Och det är ju så att vi har radioaktivitet i en sån maskin. Därför det bildas neutroner. Men det är också så att själva bränslet är radioaktivt. Hälften av bränslet är tritium. Inne i maskinen så har vi i varje ögonblick ungefär 1 gram eller 0,5 gram och sånt där utav bränsle. Vi har i hela anläggningen några kilo tritium. Skulle man droppa en bomb eller något på den här anläggningen så att tritiumet smiter ut, så har man gjort tester, beräkningar och så vidare. Studsvik har varit inblandade här. Man har gjort mätt på kor och att man släppte ut några gram tritium. Att lägger man maskinen på en ruta med en kilometers sida så behöver man inte evakuera i den värsta olyckan. Man uppnår högst 50 millisievers på avstånd, en kilometer bort. Väggarna aktiveras, därför att vi har neutroner. Och skillnaden mellan fission och fusion är ju här, vi kan ju välja väggmaterial. Vi behöver inte dras med plutonium, uran, och neptunium, armeris och så vidare. Vi kan välja material som klingar av snabbt, jag ska strax visa en bild. Sen finns det andra problem som är mer platt med fysikaliska. Den här enorma strömmen som går här upp, växelverkan med de här enorma magnetfälten ger ju väldigt starka elektromagnetiska krafter. Och skulle någonting störa systemet så kan ju det knyckla ihop sig väldigt lätt. Och det måste vi vara alerta och bygga strukturer som kan försvara. Vi kan jämföra radioaktiviteten med den från kärnkraft. Och här har vi år 1, 10, 100, 1000, 10,000. Och här har vi då aktiviteten från tiden lika med noll. Väljer vi till exempel ferritiskt stål, som är ett välkänt material idag, så ser ni att det har klingat av till ungefär nivån för kolaska. Det är alltså askan från kolkraftverk, är radioaktiv. Efter 100 år ungefär. Väljer vi mer avancerade material som vanadin eller idealiskt kiselkarbid, som det är en hel del utveckling på, då kommer vi inte alls upp i den här nivån. Hur som haver så kommer materialet att kunna ytförvaras på plats. Inga transporter av radioaktivt material. Ytförvaras på plats och som sagt högst under 100 år.
Avfallet från en maskin efter 40 års drift motsvarar ungefär en kub med 10 gånger 10 gånger 10 meter volym. Det här går ju väldigt fort för att jag ska kunna ge en liten överblick. Jag tränger inte in så mycket i varje fråga. Jag ska bara säga att det finns alternativ till Dokamak. Och den här, ni har säkert avskräckt lite grann av dimensionerna som är inblandade. För ni förstår säkert också att det blir stora kapitalkostnader att bygga sådana maskiner. Och jag nämnde ju 16 miljarder euro bara för IT nu. Som är en försöksmaskin, och det är klart att en reaktor blir billigare. Men här finns en intressant lösning som kom till på några engelska pubbar i närheten utav Jet. Och sen gick de tillbaks till labbet och byggde den här maskinen utav lite reservdelar som fanns där. Och den visade sig vara fantastiskt bra. Men här har man tagit bort de här spolarna som var här på utsidan. Som skulle ge magnetfältet som går runt här. Istället så har man en ledare här i mitten. Som man leder en stark ström igenom. Då får man ju ett magnetfält som går runt så här och håller plasman på plats. Hur smart som helst. Det är ju ett litet problem naturligtvis att här har vi ska vi ha 100-150 miljoner grader. Och här ska vi ha en någon meter bort någonting som är ganska kallt. Så det här skulle bli universums största gradienter, temperaturgradienter. Men det finns innovativa idéer som till exempel att man skjuter en litiumstråle rakt igenom här. Litium har jag inte sagt, men litium är alldeles utmärkt för att genom att det reagerar med neutroner från plasman så får man nytt tritium som man använder som bränsle. Och kan man då använda litium här så har man ju slagit flera flugor i en smäll. Mycket innovativt och fantastiska resultat på den här. Stellaratorn står ju med på vår lista över maskiner vi ska utveckla i den här planen vi har för framtiden produktion. Ni såg en bild på Lyman Spitzer 1951 med den här åttan som har kläckt i skidliften. Den har utvecklats till den här maskinen. Som ni ser är lite krånglig, för går man runt den så ändrar ju tvärsnittet form. Den är mycket mer komplicerad än Tokamaken som ju har samma deformade tvärsnitt hur man än går runt den. Va? Men den här är ett tvärsnitt som är tredimensionellt. Och man har inte haft datorer för de senaste 20 åren eller så att kunna räkna på hur en sån här maskin ska se ut och räkna ut hur spolan ska se ut. Och det här är en mycket intressant idé därför att den här maskinen, det här är den största som finns som byggs nu i Greifswald, en gammal svensk koloni i norra Tyskland. Den kommer att klara om något år. Den kan man köra kontinuerligt utan vidare. Man kan slå på magneterna, sätta på uppvärmningen och sen så står den och puttrar. Så där har man löst det här pulsade problemet. Vår maskin är ytterligare en variant, en annan typ av magnetflaska som vi har, en reverserad fältpinch. Och den har man, här har vi ganska låga magnetfält och låter plasmat relaxera till ett minimienergitillstånd. Jag ska börja runda av kanske. Skippar vad vi gör, våra experiment. Vi har varit världsledande på när det gäller att aktivt mota instabiliteter som dyker upp i plasmat. Jag ska bara säga något kort om tröghetsinneslutning också. Har ni hört talas om det? Det finns ju en annan gren av fusionsforskningen. Ja, i Amerika och Frankrike ska jag säga. Som kallas tröghetsinneslutning. Inertial fusion. Inertial confinement. Och hela idén är att man struntar i magnetfält. Principen är densamma. Man ska ju få deuterium och tritium att fusionera. Men man gör det genom att bygga små vätebomber. Vad gör man det? Jo, man fixar till en liten kapsel som är aningen mindre än en ärta. Med fruset deuterium och tritium i ett skal. Sen är den i princip i hålen. Men på ytan lägger man ett plastmaterial som kan evaporera väldigt fort. Och belyser man det materialet med lasrar under en nanosekund. Så här. Då kan man få en väldigt snabb explosion av det här materialet och därmed en kompression, raketeffekterna, av innehållet. Så man får en radie som går ner till en tiondel och en täthet som går upp till 1000 gånger mer.
Och gör man det snyggt så kan man få hög temperatur, hög täthet och en explosion. Det här är det största experimentet idag som sponsras av amerikansk militär. Och det här föregår väldigt fort och blivit väldigt stort. Och den här maskinen är i reaktorstorlek. Så de ligger egentligen före oss. ITER är ju reaktorstorlek. Va? JET som finns nu, den är inte reaktorstor. Men den här maskinen är lika stor som behövs för en reaktor. Den täcker 2 fotbollsplaner, det är mått man använder i USA. Att beskriva anläggningar. Och ni kan se här i ett av rummen så att säga, hur de här beamlinesen för lasrarna ser ut. Och allting är ju state of the art. Det här är de mest högeffektiva lasrarna man kan hitta i världen. Förstås. Själva reaktionskammaren har de här dimensionerna. Och på den här blyerspennan här så sitter då längst ut den här lilla kapseln som 192 lasrar fokuserar på. Under en nanosekund. Men nu är det inte riktigt så enkelt som ni trodde då. Utan de fokuserar faktiskt inte direkt på själva kapseln. Utan på den här guldcylindern. Så det kommer in 96 lasrar från det här hållet in i den här håligheten. Det gör man därför att man får bättre jämnhet på energin som faller in. Genom att man bildar röntgenstrålning när lasrarna slår mot den här väggen. Och här inne, det syns inte, här har vi själva kapseln. Det här är, och har figurerat i pressen nyligen, ni kanske har läst den. För de lovade att de skulle nå Q lika med 1, alltså lika mycket energi ut som in för typ förra året eller förra året. Och har inte lyckats. De har haft problem med att det här materialet som evaporerar. Det växelverkar med lasrarna, så lasrarna kan inte riktigt tränga in genom den här foggen eller dimman som genererar. Dessutom har lasrarna börjat växelverka med varandra. Och man får en massa icke-nya processer som deras simulering inte riktigt har tagit hänsyn till. Men nu har de trimmat in processer. Nu har de byggt ett experiment där de får ut lika mycket energi som de matar in. Men för att det ska fungera så måste de få ut 100 gånger mer energi än de matar in. För det är dålig effekt på, eller dålig effektivitet på lasrarna. Dessutom ska man bränna av 10 skott i sekunden för att man ska ha en fungerande reaktor. Och idag bränner man av kanske ett par skott om dagen. Men laserfusion finns även det på papper. Och det kan bli en ganska billig lösning. Det kan bli en billigare lösning än magnetisk fusion. Magnetisk fusion, där har vi förhoppningarna om att vi ska kunna hitta en alternativ linje mot tokamaken, för tokamaken blir dyr. Vi kommer till kostnader alldeles strax. Vi tänker oss med tröghetsfusionen att vi kanske kan hitta en väg dit. Och det här är ett projekt som heter Hyper som finns på pappret som skulle kunna innebära att Europa ger sig in i den här kampen också. Men det som är intressant är att militären i Frankrike har byggt en precis lika stor anläggning som NIF. Den kaliforniska anläggningen. Den heter LMJ. Och den byggs i Bordeaux. Den är klar inom något år nu. Och den är precis på samma effektnivå och samma dimensioner som den amerikanska anläggningen. Återigen militärpengar som skyndar på det hela. Kostnaden för fusion. Innan jag går in på det så tänkte jag bara visa den här bilden. Har ni hört talas om Stern-rapporten? Nicholas Stern. Som var en ekonom som gav sig in i energiforskningen. Han räknade ut att om vi inte löser energiproblemet fort som 17 så kommer vi få betala igen i ekonomiska termer mångfald mycket mer än om vi väntar. Så den här rapporten var ju väldigt viktig då, för att då fick man en ny grupp människor att lyssna. Människor som bara sett till pengar tidigare. Det som är intressant är det här är totala energiforskningen sedan 1974 fram till ja, typ nu. Och då ser man ju att den har en puckel här borta vid slutet av 70-talet. Oljekrisen. Oljekrisen. Så att då är det pengar som bestämde igen. Oljan var dyr, då måste vi satsa på energiforskning. Det gick oljan ner och sen kunde vi ta det lugnt på energiforskning. Det som är intressant är att den här gröna är förnybar. Alltså
ända fram till 2004 så brydde man sig inte särskilt mycket om förnybar forskning. Det här har ju naturligtvis ökat nu senare år. Fusion är gula. Och det här är faktiskt kärnkraft, den här röda. Ja, vad kostar fusionen? Nu är jag alldeles strax klar. Det kan man räkna ut på olika sätt. Man kan titta på de fysikaliska parametrarna, ni vet det här med energiinslutningstiden och stora dimensioner. Man kan titta på hur mycket plasma man kan stänga in. Det är bra, ju mer man kan stänga in det mäter man med betavärde. Och så vidare. Men man kan också titta på vad kostar de här anläggningarna per kilo. Här är lite olika anläggningar, kapitalkostnader har vi där. Gör man de här beräkningarna, jämför man med vad det kostar för kärnkraften, för att mycket av den koka vattentekniken är ju väldigt lik oljekraftverk och kärnkraftverk. Så då kommer man fram till cirka 8 eurocent per kilowattimme el i den första generationens fusionsmaskin. Och det är ungefär där vindkraften ligger idag. Men sen räknar vi naturligtvis med en lärandekurva för tokamaken så att den här kostnaden kan sänkas. Och det här gäller direkta kostnader, va? Som konstruktion, drift, bränsleförsörjning och nedstängning för en reaktor under 40 år. Typ. Men det finns något som heter externa kostnader också, som kommer att bli mer och mer aktuella. Och det handlar om hur påverkar energimiljön och hur ska vi värdera det? Emission av växthusgaser, andra miljöutsläpp, avfall, radioaktivitet, olyckor och så vidare. Tittar man på en jämförelse då är det bara vindkraft som kan mäta sig med fusion. Alla andra energikällor har mycket högre energi, externa kostnader. Så vi menar ju då att när det gäller baskraft så har vi egentligen nästan, vi har i princip inget alternativ som visar sig ha en större potential än fusion när det gäller uthållighet, miljövänlighet och så vidare. Sen är det en annan sak att utveckla billigt då. Det här är ett helt nyligt scenario som har tagits fram vid European Fusion Development Agreement efter då. Vi går från 2005 till 2100 och underliggande här är att det är kostnadsoptimerat. Det gäller att få kostnaderna så låga som möjligt och man tänker sig max 550 ppm koldioxid vid 2100. Det skulle gå upp mot 400 som vi ligger på nu till 550. Och då ser ni en massa intressanta saker här. Ni ser att kol och olja är ju helt utfasade vid 2060. Ni ser att vi kommer behöva i det här scenariot använda en hel del kärnkraft. Så länge det kostnadsoptimerar. Vind kommer ha en väldigt stor del och sol. Och fusion kommer att kunna komma rejält här på slutet. Upp i det här scenariot upp mot 40%. Men hur man än vrider och vänder på saken så kommer framtiden innebära en mix av energislag. Det är alla överens om. Men vi behöver baskraft. Och för att kunna gardera oss mot svängningarna i den förnybara energin. Sen fick jag några frågor från en av era medlemmar. Och de kanske kan ligga här. Så kan ju ni ställa frågor på det temat eller på något annat. Så tackar jag för mig. Tack så mycket.